Hejsan allihopa, det är David Andersson här. Jag skulle vilja gå ut med lite information till er här på Motorsport Idag podcast. Det är så att jag sitter och klurar på några nya idéer. Det kan bli så att vi startar upp en podd som kommer handla om kändisar i ren allmänhet. Och det kan bli så att jag börjar satsa på spel också. Jag har haft det här bak i tanken att styra upp lite roliga gaming videos, alltså gameplay, commentary och sådär. Jag gillar att testa nya saker, jag har gjort det här med motorsporten nu ett tag. Det har gått väldigt bra, jag har fått väldigt bra respons på det. Jag tycker att det är väldigt roligt, motorsport är någonting som jag älskar. Det är roligt att bredda sig själv. Jag gillar ju att intervjua, jag gillar att prata ganska mycket, som ni kanske redan vet. Så ni ska hålla koll på Motorsport Idag podcast framöver, för jag kommer att lägga ut material och information om andra kanaler som jag kommer att starta upp. När vet jag inte riktigt, men håller ni koll på Motorsport Idag podcast kommer ni att veta när det sker. Vad så kommer, Henke Skog kommer, reseförare. Vi kommer att ha Steve Latart, en väldigt, väldigt stor profil inom kommentering i USA. Och sådär, alltså vi har, jag jobbar på och förhoppningsvis kommer lite roliga grejer då med den här actionkameran som jag lade ut tidigare. Så att gameplay och kändispodden hade jag tänkt starta upp. Får se om vi får respons på det där. Jag sitter ju och snackar nu lite grann med Sveriges Radio faktiskt. Deras podddel, avdelning. Och se lite hur intresset ser ut och sådär. Så att det är idéerna för mig, och 2017 sa jag ska bli ett stort år, så jag får försöka styra upp någonting intressant, och till alla där ute, stay tuned, I'll be back.